Snart jag ser den sköna staden, snart jag in i himlen går. Jag har ett hjärta som längtar hem. Jag kan icke finna vila i denna världens natt, när jag tillhör Guds Jerusalem. Nu är vi framme vid sjätte programmet i vår bibelstudieserie ifrån första kapitlet av Johannes evangelium om vem Jesus är. Och vi började ju redan i förra programmet att tala om Jesu människoblivande. Hur det står att ordet vart kött och tog sin boning ibland oss. I 14:e versen där av Johannes första kapitel. Och vi talade då om alla profetior som hade uttalats i Gamla testamentet om just denna händelse som skulle äga rum. Att, att Guds son skulle födas hit ner till den här jorden. Och en dag så kommer han ju till den här jorden. Och vi läser i första kapitlet av Lukas evangelium. Som kallas ju för Maria bebådelse. Hur ängeln Gabriel kommer till Maria och talar om för henne att hon skulle bli havande och föda en son. Och hur han skulle kalla att det skulle vara Guds son. Och hur Gud skulle ge honom hans fader Davids tron. Och på hans rike skulle ingen ände vara. Ett evigt rike. Och Maria, hon undrar ju hur det skulle gå till. Jag vet ju inte av någon man. Då säger ju ängeln till henne. Helig ande ska komma över dig. Kraft från den högste ska överskygga dig. Och därför ska också det heliga som var där fött kallas Guds son. Det är ju, talar ju klart och tydligt om Jesu födelse här. Han föddes alltså av en jungfru. Och det var Jesu födelse. Det var alltså ett verk av den helige ande. Och sen har vi ju många, många vittnesbörd i Nya testamentet här. Om Jesu kommande till den här jorden. Paulus han skriver i första Timoteusbrevets tredje kapitel 16:e vers. Att om gudaktighetens hemlighet. Och där räknar han upp några påståenden om Jesus. Och det första påståendet här är Gud som blev uppenbarad i köttet. Som det står här i reformationsbibeln. Många har det han som blir uppenbarad i köttet. Jag har inga problem med att Jesus är en han. Men jag tycker ändå att det är ett starkare vittnesbörd där det står Gud som blev uppenbarad i köttet. Alltså Gud som blev människa. Och även Paulus skriver i Filipperbrevets andra kapitel där han säger var så till sinnes som Kristus Jesus var. Han var till i Guds skepnad. Räknade icke jämligheten med Gud som ett byte utan utblottade sig i det han antog en tjänare skepnad när han kom i människogestalt och ödmjukade sig. Och han blev lydig, inte döden, ja inte döden på korset. Och därför blev han också upphöjd över allting och fick namnet som är över alla namn. För att i Jesu namn alla knän ska böja sig och i himmelen och på jorden och under jorden. Och alla tungor ska bekänna Gud Fadern till ära att Jesus Kristus är Herren. Han kom alltså i människogestalt. Han lämnar all himmelens härlighet och låter sig födas som ett barn där i Betlehem. Och Paulus säger i Galaterbrevet i det fjärde kapitlet, fjärde och femte vers. Att när tiden var fullbordad. Ja, jag sa i förra programmet att det gick ungefär 4000 år ifrån det första löftet om Jesu kommande till dess att han föds där i Betlehem. Men han föddes när tiden var fullbordad. Då sänder Gud sin son i världen. Han är Guds son. Han var född av kvinna.
ställd under lagen och för att friköpa dem som stod under lagen så att vi skulle få söners rätt. Det fanns alltså många orsaker till att Jesus skulle födas till den här jorden. Det var för att friköpa oss. Vi var trälar under synden. Det fanns inget hopp för mänskligheten. Det var någon som behövde försona världens synd. Och det var en. Han behövde komma in i människosläktet. Var det någon som skulle friköpa någon enligt lagarna i Gamla testamentet, så var det en nära släkting. Ju närmare, den som var närmast hade ju företräde framför de andra. Och så måste också Jesus, för att kunna friköpa oss, bli människa. Han måste födas in i människosläktet. Släkten måste så att säga börja på nytt. Adam hade syndat, dratt med sig hela människosläktet i syndafallet. Då behövde det komma in en annan i släktet. Paulus skriver i Galaterbrevets 4:e kapitel, den 4:e och 5:e versen. När tiden var fullbordad sände Gud sin son i världen, född av kvinna, ställd under lagen för han skulle friköpa dem som stod under lagen så att vi skulle få söners rätt. Här står det tydligt att han kom när tiden var fullbordad. Det hade ju getts löften långt tidigare och de hade väntat länge på Messias. Men när tiden var fullbordad, då sände Gud sin son i världen. Han var född av kvinna, ställd under lagen, och han kom för att friköpa oss ifrån lagen, vi som stod under lagen, och friköpa människorna ifrån synden. Och för att kunna friköpa någon så fick det vara någon som var släkt. Därför kom Jesus in i människosläktet. Gud blev människa, lät sig födas av en kvinna för att kunna friköpa oss. Och det gjorde han ju när han dog där på Golgata kors. Och Hebreerbrevets författare, han säger i 2:14 och 15:e versen att då barnen hade blivit delaktiga av kött och blod blev och kan på ett liknande sätt, inte på samma sätt som det står i en del översättningar, utan på ett liknande sätt delaktig därav. Jesus hade ju ingen jordisk far utan var Guds son. För att han genom sin död skulle göra dens makt om intet som hade döden i sitt våld, det är djävulen, och gör alla den fria som av fruktan för döden hela sitt liv igenom hade varit hemfallna åt träldom. Han kom alltså för att göra djävulens makt om intet och göra dödens makt om intet och även göra oss fria ifrån fruktan. Och det är väldigt viktigt att vi tror just på detta, att Gud blev människa. Jag har sagt det tidigare i program att vi behöver verkligen en julväckelse i det här landet så att människor förstår att Jesus blev människa. Gud blev människa i Jesus Kristus. Och Bibeln säger att det är allvarligt att ifrågasätta detta. Bibeln säger att den ande som bekänner att Jesus är Kristus, kommen i köttet, alltså kommen i människogestalt, den anden är av Gud. Och den som förnekar detta, den anden är icke av Gud. Utan han går så långt som han säger, den anden är antikristande. Och det är ju fruktansvärt att förneka att Jesus är Guds son, förneka jungfrufödelsen. Det är alltså antikristande som ligger bakom detta. Och Bibeln säger att var en som tror att Jesus är Kristus, han är född av Gud. Så det är viktigt att vi tror på detta, att Jesus kom i människogestalt och att det är som Bibeln säger. Och han kom ju också för att uppenbara för oss vem Gud är. Hebreerbrevets författare säger där i inledningen om Jesus att han är Guds härlighets återsken och hans
väsens avbild. Det talar alltså, han visade verkligen vem Gud är. Gud är ju så stor och så mäktig. Och så när människorna mötte Gud i det gamla testamentet så sjönk de bara ihop. De förlorade all kraft inför Guds storhet och makt. Men när Gud nu uppenbaras i människogestalt så kunde han alltså visa vem Gud är. På ett sätt som människorna kunde ta till sig utan att bli förskräckta inför denna Guds storhet. Han återspeglade alltså Guds härlighet. Vi såg hans härlighet liksom en infödd sons härlighet från sin fader, full av nåd och sanning, och han är Guds väsens avbild. Tack för att du lyssnade, och må Gud välsigna dig. Amen. Snart jag ser den sköna staden, snart jag in i himlen går. Jag har ett hjärta som längtar hem. Jag kan icke finna vila i denna världens natt, när jag tillhör Guds Jerusalem.